statssekreterare, och Ann-Sofie Hansson Portaheri, psykolog på Tallåsens behandlingsenhet. Och med oss på telefon, kriminalinspektör Lars-Erik Fureskog som arbetat med det här fallet. God morgon, Lars-Erik. God morgon, god morgon. Vad kände du när du förstod vad Bobby har tvingats gå igenom? Ja, man känner ju en fasa över ett sånt här grovt brott. Det är ju en tortyr. Pojken har lidit fruktansvärt. Det är ett av de värsta fall jag har varit med om. Den svåraste frågan av dem alla. Hur kan en sån här ohygglig sak få inträffa utan att någon märker något? Ja, det här paret har ju bott väldigt ensligt långt ut i skogen. Någon kilometer till närmaste granne. Inte haft kontakt med speciellt mycket folk. Pojken har ju varit hel och ren när han har varit i skolan under hösten, och det har inte fattats några misstankar om någonting sånt där. Men det faktum att den här styrpappan faktiskt tidigare dömd för sadistiska sexualbrott har inte, ja, hur har det påverkat omvärldens möjlighet att se någonting? Vi har ju inte haft kännedom om att han har bott i vårt område den här. Han har ju bott 3 år, men inte så att vi har haft med honom att göra. Okej, okay. Tack så länge, Lars-Erik. Gunnar Sandelin från BRIS, hur många barn lever i den här typen av helvete? Det är väldigt svårt att ge en bild från hela landet på det, tycker jag. Men jag kan berätta hur det är på BRIS. Vi slog larm om en ökad barnmisshandel i Sverige som vi såg tecken på runt 90-talet mitt. Och vi har haft ett konstant inflöde som har legat ungefär på samma nivå. Och nu av samtal och mejl på ungefär 1200 allvarliga fall per år som vi bedömer det. Det är ju naturligtvis inte representativt för hela landet, men man kan säga att det finns några procent av barnen i Sverige i alla fall som regelbundet ständigt utsätts för grov misshandel och sån typ av misshandel som skulle rendera åtal om det skedde på öppen plats. Vad de berättar för oss är ju ofta att det här har pågått väldigt länge. Det har blivit en slags normalisering, och de betraktar det inte som onormalt, och dessutom så skyddar de ju ofta sina föräldrar. Därför att de är bundna vid sina föräldrar och på något sätt kanske älskar dem ändå. Och känner skuld och lägger det hela på sig själva. Så att det här är en väldigt komplicerad problematik bakom. När en sån här historia kommer upp nu då, så att alla kan se den på löpsedlar och rubriker. Hur reagerar de här barnen som har det liknande? Ja, alltså när det blir sådana här fall som uppmärksammas starkt utav media, så brukar vi ett tag efteråt få ett ökat tryck utav fall där barn ringer om sådana här saker. Så att det är alltid bra att media tar upp saker som har med det här att göra. Fysisk misshandel har ju inte varit så där jättemedialt gångbart, tycker jag, under senare tid, och det kommer och går i vågor, och det är lite synd, för att ska man hjälpa de här barnen så krävs det ett långvarigt tålmodigt arbete där man liksom inte bara uppmärksammar enskilda fall, utan man måste ha en ständig upplysningskampanj. Vi sa tidigt på 90-talet att man tror att barnmisshandel utrotades med fattig Sverige på något sätt, att har vi den materiella välfärden så finns inte det här våldet, men så fungerar det inte. Ann-Sofie Hansson Portaheri, du är psykolog. Vad är det för vuxen människa som kan göra så här med ett barn? Det jag tror är viktigt när man pratar om gärningsmän, det är ju att man måste se dem i ett sammanhang. Att det finns en livshistoria som den här mannen då, och kvinnan säkert bär med sig. Och jag tror att om man har en livshistoria där det saknas respekt, tillit, trygghet, kärlek, omtanke, så är det svårt att forma goda relationer längre fram. Och då utsätter man gärna andra människor för saker och ting som vi andra kan tycka är ofattbara. Kan den här styrpappan till exempel då, skulle han kunna ha haft ett harmoniskt hem och en bra uppväxt och ändå utföra de här handlingarna? Mycket tveksamt, skulle jag vilja påstå. Mm. Det är ändå viktigt att se, så att säga, varje individ för sig. Och det är ändå så att utsätta andra för svåra saker har ändå att göra med att man inte själv riktigt fungerar. Dags för partiledarutfrågning. Ska vi vara helt korrekta så är det ingen partiledare som sitter till svars, utan